allesammans och välkomna till en ny video. Tänkte jag starta upp den här vloggen innan jag går till skolan, men jag är faktiskt försenad. Så jag kommer behöva rusa direkt. Jag kan visa min outfit lite fort för att jag har en ny kjol från Sandro. En liten vit tröja från Sara. Och det har varit något som har frågat vad det här halsbandet är. Och det är faktiskt från en butik i Malmö som heter MK Juvel. Det är superruggigt väder ute så jag är lite halvtaggad. Det är väldigt blött idag, men let's go! Gud, det börjar bli så kallt nu. Jag måste verkligen köpa mig en mössa. Jag älskar hösten så jag har faktiskt sett fram emot att köpa mössa och vänta och sånt här. Och den här kappan är faktiskt köpt här i Paris och den är från Sara. Nu har jag i alla fall creative writing, vilket är en kurs där vi faktiskt skriver väldigt mycket. Och vi ska faktiskt få tillbaka en text vi har skrivit idag, så det är faktiskt lite taggad på. Okay, so dainty little Snow White was stealing his spotlight. One night, the queen asked Nico the cook, you know, right? It's pretty obvious now who the talent scout or fish. Because I know you eat something that repeats. Så trött. Jag kan inte bestämma mig om jag ska åka hem, vila lite eller om jag ska gå till ett café och plugga lite till i en annan kurs. Jag har spruckit upp lite, men det är fortfarande ganska gloomy idag. Ergonomiska pluggställningen, men jag försöker få in lite sista minuten plugg här. Jag har ganska mycket i skolan just nu. Det är en ganska lugn dag på många sätt för mig, samtidigt som jag har känt mig, jag tror inte, bara lite konstig idag. Skolan pluggade, kom hem åt mindre, liksom bara gått lite från det ena till det andra, och nu när jag väl hade en lugn stund så behöver jag plugga sen. Innan är det måndag idag, så jag har en vecka i skolan, sen har jag faktiskt ett lov från skolan nästa vecka och jag har faktiskt börjat fundera lite på att orka någonstans själv. Jag har faktiskt alltid velat resa själv och jag har ju varit lite själv här i Paris, men jag har egentligen inte rest iväg någonstans själv. Kanske åka till södra Frankrike eller någonstans i norra Frankrike och bara njuta lite av mitt egna sällskap, kanske läsa, kanske till och med bada lite. Jag sa att det var 20 grader man säger just nu. Hej! Lite nyheter. Jag var superspontan precis och jag pluggade lite och sen så började jag titta på vad hade jag kunnat åka i Frankrike nästa vecka och så hittade jag jättebra biljetter till Marseille. Hittade ett så mysigt Airbnb så jag bara kände, ja, jag vill åka någonstans nästa vecka och jag vill prova att resa själv. Så nu har jag bokat Marseille nästa vecka. Här har vi mitt lilla rum, alltså hur mysigt ser det ut, och det ligger i Old Port så det är så bra läge. My best friends. Kom ihåg allesammans, klockan är 8:15 nu. Jag får ursäkta byggarbetet här utanför mitt fönster. Det är väldigt högt och det kommer igång varje morgon. Väldigt tröst idag och jag är ganska torr runt ögonen så jag får verkligen puffy eyes när jag vaknar. Dagens outfit är ett par strumpbyxor från Woodford, en klänning från Mango som jag hade i min förra video och bara en långärmad vit tröja från Weekday. Det blev lite enklare frukost idag än igår när jag stod och gjorde pannkakor. Men det är också gott. New croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every Roman's loving 20-something woman? Det är verkligen exakt samma väder som igår. Känns det som att jag återupplever gårdagen. Bara att jag idag är i tid. Känns inte väldigt öd. Alltså här brukar det gå mycket folk på morgonen faktiskt. Lyssna lite på Det Skaver, min absoluta favoritpodd. Lyssnar ni inte på den så tycker jag ni borde börja lyssna. Det är en väldigt bra podd som bara handlar på något sätt om livet och blir mer trygg i sig själv på olika sätt. Place, that's right across the night.
hej, nu är det faktiskt dagen efter. Jag hade supermycket att göra igår med plugget och skolan. Och jag var bara väldigt overwhelmed och stressad. Så jag vloggade inte så mycket igår. Klockan är 20:03 och jag har faktiskt en liten ledig eftermiddag. Som jag tänkte spendera med min roommate Saga. Så jag har hoppat i en liten outfit med min kjol från Sandro. En liten väst från H&M och en tröja från Weekday. Vi ska faktiskt ut och äta en liten sen lunch. Och bara storsa lite på stan. Så ni får hänga med på allt. Vad fin du var. Ser ut som en liten detektiv. Nej, det ser ut som en parisien. Ja, såklart. Nu håller vi på att leta efter någon lunchrestaurang. Men det verkar som köket är stängt på jättemånga ställen. Så vi får se var vi går. Vi testar något av de här trashiga. Ska vi kolla den då? Nu satte vi oss på någon liten restaurang här som hade lite allt möjligt. Jag hade ingen lax i kockmålen så jag tog en sån här bourbon istället. Det var bara vinkel. Här har vi lilla maten, så jag har en liten boban bowl som ser lite frågetecken ut. Saga har en liten poke, som sagt, den ser faktiskt så bra ut. Den mår du bra. Så fint att med tonfisk. Önskar jag gillar tonfisk. Du kan lära dig. Allt kan hända, precis. En liten vintagebutik som låg här precis bredvid restaurangen som jag tänkte kika i. Vi har precis kollat lite på Uniqlo, jag tror Saga skulle köpa eller en klänning. Jag skulle köpa en mössa, vänta. Men jag fick inte feeling och inte något jag ville ha. Vi går ner en liten sväng till sen och sen kommer vi nog bara oss hemma. Sa du precis att det var så kul att ha någon bild på oss båda. För vi har liksom inga bilder på oss. För vi tar liksom bara bilder på varandra. Jag är inte säker på om du pratade med kameran eller mig. Du kan alltid svara. Vi har köpt varsin liten krepp. Jag tog en Nutella banan. Jag tog en, vad var det för något? Karamell salé. Salé, så typ salted caramel. Nej, vi står här vid sen och vid Eiffeltornet och vi ska äta lite krepp. Nej, det kommer såna moments när man inte fattar att man är här. Nu är vi här. Var din krepp god? Mm. Min också. Salt and caramel. Jag spillde ut den här såsen på hela mina byxor. De hade inte behövt veta. Hela kappan, alltså det är snälla.